Wow, das ist cool. Wer war mal hängen? Ist. Und kann man auch sehr gut aufs Cola. Motorola M3000 von 2008. Stängdes också. Big talk. Storfors plan 44. MC3000 från 2007. Mm-hmm. Och du är trött redan det. Ja. Thank you.
helt så. Ner igen. Ja, jag tar upp på knappen. Nu gick den igen på en gång. Schlieren here. There's some original Schlieren nearby with automatic door, but I couldn't get in here. Och du säger att du är längre idag.